Välkommen tillbaka till Vardagspuls. Ja, vi har fått besök här i baren. Ja, men vi har ju det. Här har vi ju sommelierna Niklas Lövgren och Fredrik Lundberg. Fredrik och Niklas, eller hur? Stämmer, och tack. Till vardags så gör ju ni den här videopodcasten. Vad heter den? Vin, kvinnor och sång. Vin, kvinnor och sång. Tyckte jag var så härligt. Vi bara kolla. Men idag så ska ju ni tipsa oss om lite gott vin. Ja. Och vad man kan ha till lammet och så vidare. Och så ska vi ju idag, nu måste jag läsa på här, dekantera vin. Som jag precis har fått lära mig är lufta vin. Varför ska man lufta vin? Man luftar vin för att ge det syre. För att det ska bli en snabbmognad, kan man säga. Ge lite luft och så blir det fruktigare och lättare att dricka. Och när strävheten ofta lägger sig lite. Och det hjälper inte att man bara öppnar korken en liten stund innan? Ja, det hjälper inte, men man kan ha en fin karaff och hälla på. Men då ska det ungefär ta en timme innan för att det ska hända någonting. Sådär. Ja, kanske. Men det finns ju de här karafferna som också har alltså, sil. Ja, så kan det vara. Går det snabbare då? Sådär alltså. Mm. Det är bara något försäljningstrick här, eller? Här har vi effekten snart. Ja, det har effekten snart. För ni dekanterar på lite annorlunda sätt. Ja, men vi gjorde en grej i podden här för några veckor sedan där vi dekanterade en sån här då. Så här har alla i köket, en vanlig mixer. Så att vi har faktiskt gjort så att vi har hällt upp några glas här. Ni får gärna ta ett varsitt. Mm. Ska jag lägga fram och lägga in. Vill du servera lite så börjar jag med dekanteringen. Spelar... Ja, men vad gjorde ni då? Ja, men det här är bara rätt hällt. Den här är upphällda direkt ifrån flaskan. Okay. Inga konstigheter. Mm. Smaka, dofta, se om ni tycker om det. Det är ett dyrt vin så jag hoppas ni gör det. Mm. Det händer mycket i munnen. Mm. Mm. Och sen så har vi då flaskan. Om man säger att det ska vara på karaff ungefär en timme för att det ska hända någonting, så tjuvstartar vi lite här. Man får lite extra luft och vi pratade, det kanske ser lite makabert ut, men det här är alltså snabb dekantering om man har bråttom, om man inte hade förberett sig. Det är live-tv så vi kan inte förbereda det. Nej. Nej. Kommer den här? Underbara. Och den står den nu verkligen påtryckt. Nu står den och hoppningsvis har vi lagt på här. Backa lite. Ja, då kör vi. Ungefär sådär 10-15 sekunder. Men alltså, det där ser ju taskigt ut mot vinet, som har liksom lagrat så länge. Vi har gjort det förut. Ja, det tror jag det blir ganska gott. Vi får se vad ni tycker. Men det där är helt galet. Just det där, det ser ut som det blir en smoothie. Ja, men det blir en hallonsmoothie. Ja, du kan ta den här på frukost där någon kommer tro att du är galen. Men ska man dekantera all vin, nu vill jag passa på att fråga, medan de här bubblorna lägger sig? Jag tycker att man kan dekantera nästan allt vin. Mm. Framförallt alla unga viner. Sen är det så att har man ett riktigt gammalt vin som man har kanske sparat i flera år, då kanske man ska kolla upp lite först, för då kan det må lite dåligt av för mycket luft. Okej, nu vill jag supergärna smaka på det där. Bra, då kör vi. Nu ska jag bara säga, vad är godast? That's it. Okej, okay. Vi ska inte säga hur så här proffsigt hur det smakar då. Ja, men kan du några proffsiga vinord så tycker jag du kan köra dem också. Ja. Ja, det är så här, typ svartvinbär och skumbananer. Ja, du ska få det, jag lovar. Jag serverar till alla som är. Ja, idén är då att ska hända lite grejer här. Förhoppningsvis så kanske det drar inte ihop sig lite lika mycket. Ja, bra, det är hela grejen. Det känns som man kan där. Det är så ni är. Nej, men det var verkligen påtagligt på det sättet tycker jag. Sen är det fortfarande väldigt mycket, alltså den här kraftiga smaken är fortfarande kvar lika mycket. Ja, vi ska men lite rundare, eller hur? Ja, inte det här att det... Men fråga då, är det så att det var för att jag tog en klunk sån innan? Eller är det för att det luktade? Nej, det ska vara så här. Vad tycker du? Du provar ändå mycket vin fram och tillbaka. Ja. Alltså det blir ju direkt, känner man, det, precis som du säger Kristin, det blir rundare och härligare. Mm. Ja. Vilket tur. Fantastiskt härligt, vilket smart tips. Och sen, man behöver inte servera i den där va? Nej, man kan väl uppgå.